Qu'un seul upstairs. Easy. Wow, nice, dude. Eliminated. Well played. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Da da, schnack weh. You have entered an enemy controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Hvor de har den här dronen? Andra etasje, som av, kav. Oh baby! Så är det Ola. Det här är alldeles goda spel. Modig ska köpa en pudel. Pick on out. Nice. Oh fan, okej heller. Oh, okay. Ah, don't go. Not for the capital, bastard. Nice. Nice. Satan, hur lätt det var att skjuta nu. Och där är den drit då. Nu är du på fall så du kan bara slå den så. Ja, för går jag satt och spotta den där. Du fan. Ja, men någon pratar blir testad. Vad fan? Är du klar? Maestro. Maverick, sorry, Maverick. Haste. Satan. Nej, såg du. Fett då. Ja, Hibana ut på vinduet där. Och nu Hibana. Uppe, uppe i vinduet. Flash, alltså tjur. Vinduet sista. Nej! Ja, jag tror inte. Fett då. Oh, nice. Sorry. GG. Helvete. Maverick till höger i trappan, han står och säger vänta, vänta, vänta. Going CCTV. Scanna maybe.
On the marker, on the marker. Cubana, lowest pin. 20. Ole, kan du stoppe deg jævla meg fort ut av nesen? Motion call, we are there, sorry if he's coming. He's coming. Det var en mörk i andra. För jag har kamera och kuka mig. De har middle off. Nu är jag en död. Fan kan det där vara en gång? Ja, det funkar fan. Så har de upp det? Japp, det är det. Det här borta. Fick stå för mig, Ole! Ja, titta! Han är där nere på trapp och det var en touch. Han ligger på trappen. Se på en Lars gör pistol. Jag sköt honom rätt i skott. Vad jävla fan är det då? Nice, fick han i vart fall. Switch, switch behind him. Switch inside. Åh! What? What? Hva faen var det der? Hva faen var det? Hva er de ute og herje for? Han driver og troll. Dere fikk han. Jep, og han der. Dævn, riflet var jo fett god. Jævlig mye rekyl enda, men det er faen manageable nu. Steak. Montaigne, I think. Fuck. En rapp på hjörna här. Classroom nu. Classroom nu. The diffuser is no longer in your possession. Let's see all on stairs. I do. Oi, what? Där lagrar jag. Åh fan, det var där. Sån, ja, det fusen. Den ash här ned, här nere just det. Åh fan, det värsta killen har tagit hela med dig. Du tog fan tre. Åh, Eskild, hvor det, hvor det, hvor det, jeg kommer. Har du noen sprutkjett av bleia igjen? Nei, jeg brukte ikke synes på Eskild. Han var nede i trappen. Du i det minste plukke meg opp. Din jævla sadist. Nå er du PUBG igjen, kom on, go. Jeg kan få kill hver noe, så. Han! Hvordan hørte jeg ikke å kunne en gang? Hørte bare, du datte over. Forbanen. Jeg tar å lage det.